när man har varit med om någonting i en viss situation eller på en viss plats, så kan det väckas väldigt starka känslor när man kommer till en liknande situation eller till samma plats igen. Jag kommer ihåg en gång under gymnasiet när jag hade varit i Stockholm. Det var en sen kväll och jag var där med två vänner. Och det gick väldigt få tåg hem under natten, så vi bestämde oss för att ta en nattbuss. Och jag hade precis handlat på Max, så jag hade händerna fulla med mat. Och så gick vi längs Vasagatan och då kom det en man som tog min mobil. Och jag fick världens adrenalin på slag. Så jag la ner min mat på marken och så sprang jag efter honom allt vad jag hade. Och så skrek jag och vrålade: stoppa honom, han är tjuv! Han har tagit min mobil! Så var det ett gäng killar som var på väg på en buss och de ropade: är det rån på riktigt? Och började springa efter. Men vi hade liksom redan farten uppe, så de hann inte i fatt. Men det blev liksom så här en speciell situation. Det var mycket som hände. Och de höll på att bygga längs den här gatan, så det var sådana här staket, så det gick liksom inte att vika av någonstans. Och vi sprang ganska långt längs den här gatan. Och så hann jag i fatt honom där det var en nedgång till tunnelbanan. Och så lyckades jag sparka till honom lite och så kastade han tillbaka min mobil till mig. Och först var jag jätteglad. Jag kom tillbaka till mina kompisar och de trodde att han hade stulit min mat. Att jag var där. Men jag berättade att jag hade fått tillbaka min mobil och först var det bara väldigt kul. Men så blev jag väldigt orolig efteråt och blev lite rädd, och speciellt efter jag hade pratat med mina föräldrar i telefon. För de var på älgjakt och visste inte att jag var i Stockholm, och det var ju såklart dumt. Men också att de blev väldigt förskräckta över att någon hade tagit min mobil och också att jag hade sprungit efter för att ta tillbaka den. Men nu i alla fall då, varje gång jag går längs den här gatan, då får jag tillbaka ett litet adrenalinpåslag och så blir jag svettig i mina händer. Och så känner jag på mina fickor ifall jag har alla mina värdesaker med mig. Och så får jag tillbaka känslan av att hinna ifatt den här mannen. Och vi kan ha såna minnen som vi liksom återupplever när vi är på en viss plats eller i en viss situation. Och ännu starkare brukar det vara om det är en plats där man har blivit sårad. Och ibland kan det kännas ännu mer om det är en plats där man har gjort någonting dumt. Där man har sårat någon annan eller gjort någonting som man är skyldig till. Och det brukar vara en fruktansvärd känsla. Och förmodligen var det en sån känsla som Petrus fick uppleva i den här berättelsen i dagens evangelietext. Samtalet mellan Petrus och Jesus sker vid en koleld. Och det var vid en koleld som Petrus stod inte så länge innan för att värma sig innan Jesu död. Då han förnekade Jesus 3 gånger. Och det är en stark koppling mellan de här två händelserna, mellan de här samtalen. Och vid den här kolelden som vi nu befinner oss, så frågar Jesus Petrus om han älskar honom mer än de andra gör. Och i Markus kapitel 14 så kan vi läsa om när Jesus förutsäger att Petrus kommer att förneka honom. Då försäkrar Petrus om att han, även om alla andra faller, så kommer han aldrig att svika Jesus. Men nu har Petrus förrått honom. Det är liksom, trots hans löfte om att vara mer trogen än alla andra, så är ju han och Judas nu egentligen de stora bovarna som har tagit avstånd från gemenskapen med Jesus och svikit honom. Och Jesus frågar Petrus 3 gånger, liksom Petrus hade förnekat honom 3 gånger. Och i de 2 första frågorna då använder Jesus ett starkt ord för kärlek, agape, en utgivande, självgivande kärlek. Älskar du mig? Och Petrus han svarar med fileo, en mer vänskaplig relationskärlek. Du vet att jag har dig kär. Och Jesus möter Petrus så att han använder ordet fileo vid den 3:e gången som han frågar. Han liksom sänker ribban 3 gånger och Petrus får förstå hur illa det är ställt. Men Jesus visar också att han går honom till mötes. Petrus får möta sitt högmod och göra upp med sitt svek. Och 3 gånger får han säga att han har Jesus kär. Ja, så Petrus kapitulerar. Han säger: Jesus, du känner mig helt igenom.
Jesus känner både hans lyckanden och misslyckanden. Och Jesus liksom vandrar med Petrus och låter honom få återuppleva det här sveket. Och det kan ju uppfattas som att Jesus provocerar honom. Det är smärtsamt. Men det är också kärleksfullt. Det är liksom terapeutiskt att få gå igenom och återuppleva en situation. Och Jesus visar att Petrus får en ny chans. Han kallar honom åter i sitt uppdrag som ledare. Och Petrus uppmanas på nytt att ta hand om fåren. Men kolelden är inte det enda som är gemensamt med en situation som Petrus har upplevt innan. Just innan samtalet äger rum så har Petrus och några andra lärjungar varit ute och fiskat. De har fiskat hela natten men inte fått någon fisk. Och det här påminner om när Jesus kallar Petrus som lärjunge, vilket man kan läsa om i Lukas kapitel 5. Det är vid samma sjö, troligtvis samma strand eller del av sjö. Då har de också varit ute och fiskat hela natten men inte fått någon fisk. Och då säger Jesus till dem att lägga ut näten på djupare vatten. Och de fick så mycket fisk att näten höll på att brista. Och när Petrus är med om det, då blir han rädd och förskräckt och förvånad. Och han faller på knä inför Jesus och säger: Herre, jag är en syndare, gå bort ifrån mig. Och han var rädd och förundrad över den stora fångsten, över det under som hade skett, men också över Jesus stora makt som han hade visat. Nu efter uppståndelsen, när Petrus har syndat och förnekat Jesus och åter är ute och fiskar, så har de fiskat hela natten, men de har inte fått någonting. Och så står Jesus på stranden, men de förstår inte att det är han till en början. Återigen så ger Jesus fiskeinstruktioner. Han säger att de ska lägga ut nätet på andra sidan. Och de får en enorm fiskfångst, så att de inte kan dra upp allting i båten. Och Johannes säger till Petrus att det är Jesus som står där på stranden. Och Petrus kastar sig i vattnet och springer in mot Jesus. Och mellan de här händelserna så finns det en stor skillnad. I den första så blir Petrus förskräckt. Och han säger: Herre, jag är en syndare, gå bort ifrån mig. Men i den andra så rusar Petrus till Jesus, trots att han nyss har svikit honom. Och det här är ett fantastiskt budskap. Han har börjat fatta evangelium och han rusar till Jesus trots att han, ja men, trots det stora sveket. Första gången han fick hjälp att få mycket fisk så kände han sig skyldig och vill gå bort ifrån Jesus eftersom hans makt var obehaglig. Och även nu känner han troligtvis ett visst obehag, men han rusar ändå till Jesus. Nu finns evangelium. Jesus har dött och uppstått. Och Jesus vill upprätta Petrus till det ledaruppdrag han har kallat honom till. Att vara den klippa på vilken han vill bygga sin församling. Och det här är inte sista gången som Petrus sabbar till det. I både apostlagärningarna och i Paulus brev så kan vi läsa om konflikter. Och vi kan se hur Paulus påpekar att Petrus inte lever i enlighet med evangeliet när han slutar äta med hedningar när judar kommer och så vidare. Och kristna och kristna ledare kallas inte på grund av meriter eller på grund av att man inte gör några felsteg. Utan de kvalificeras genom att de går till Jesus med sina felsteg. Och vi blir påskens vittnen när vi går till den uppståndne med våra liv. Istället för att fly från honom med våra ouppklarade saker. Vilka kan vittna? De som ser vad Jesus har gjort. Och till och med det som vi tänker borde diskvalificera oss kan Gud använda. Och när Jesus förutsåg Petrus svek och förnekelse i Lukas kapitel 22 så lovade ju Jesus också att be för Petrus att han inte skulle tappa tron. Och då sa han också att andra skulle bli stärkta av Petrus efter hans upprättelse. Det finns situationer i våra liv där vi har gjort fel, sånt som är jobbigt
saker vi ångrar. Och vi har alla våra koleldar där vi påminns om det här. Och där försoning behövs. Och just det vill Gud ta hand om. Det visar mötet med Petrus. Just det vill Gud använda för att dra oss till honom. Och vad var det som hände med Petrus? Han blev ett påskens vittne. Han mötte Jesus och fick betyda mycket för många människor. Trots alla problem som hade inträffat eller skulle inträffa senare. Och precis så arbetar Gud också med oss. Han kallar oss inte för att vi är felfria. Men kallar oss att komma till honom trots allt och med allt. Och det är så vi blir påskens vittnen. Vi ber. Tack Herre för att vi får komma till dig. Tack för att du kallar oss att komma till dig. Hjälp oss att få göra det frimodigt och inte dölja det vi bär på. Hjälp oss att få komma ärliga och ödmjuka. Tack för att du inte räds att ta i vår synd, för att du har burit allt på dig och du är den enda som kan göra det, Herre. Tack för upprättelse och förlåtelse. Ja, hjälp oss. Du ser de situationer vi har varit med i, de sår vi bär på, kanske ånger. Hjälp oss att få komma med allt det till dig, Herre. Hjälp oss också att få vara ödmjuka och se där vi, vart vi behöver förlåta varandra också. Och tack för att du inte bara förlåter oss, utan du ger oss också nya perspektiv. Hjälp oss att hantera det som är svårt, Herre. Hjälp oss att få vara dina vittnen, få vara påskens vittnen. Och förstå att det inte handlar om våra meriter, utan att peka på dig, Herre. Amen.